Smedpack, en paketlösning för säkrare läkemedel. I Sverige tar vi för givet att medicinerna på våra apotek och sjukhus innehåller vad förpackningarna lovar. Så vill vi att det ska fortsätta vara. Men hotet från förfalskade läkemedel växer. Det är ett problem som angår oss alla. Runt om i världen tjänar kriminella ligor stora pengar på handeln med förfalskade läkemedel, samtidigt som hundratusentals människor dör. Antingen för att medicinerna är verkningslösa eller innehåller farliga ämnen. Problemet är störst i fattiga länder. Här utnyttjar ligorna behovet av livsviktiga mediciner mot dödliga sjukdomar. Mer än en tredjedel av världens malariamediciner beräknas vara förfalskade. Men även i rika länder är falska läkemedel ett växande hot. Ungefär hälften av alla läkemedel som säljs via olagliga internetapotek är falska. Förfalskningarna kan innehålla vad som helst. Ofta helt andra ämnen än vad som står på förpackningen. Murbruk, rengöringsmedel eller råttgift. För att öka säkerheten i Europa har EU tagit fram nya regler. Reglerna innebär att alla läkemedelsförpackningar i EU från och med 2019 måste ha funktioner som gör det enklare att kontrollera att läkemedlet är äkta. Till exempel lock eller flikar som tydligt visar om förpackningen har öppnats. Varje förpackning får dessutom en unik kod som gör den spårbar genom hela kedjan, från tillverkare till konsument. Smedpack är ett svenskt projekt där alla delar av samhället har deltagit för att utveckla miljövänliga och smarta förpackningar som är svårare att förfalska. Myndigheter, företag, branschorganisationer, universitet, hälso- och sjukvården, ideella föreningar och allmänheten har varit med i projektet från början till slut. Smedpack har också undersökt hur läkemedelskedjan från tillverkare till konsument kan göras säkrare. Bland annat genom ett närmare samarbete mellan kedjans olika länkar. Smarta förpackningar ska vara svåra att förfalska men ändå lätta att använda, både för vårdpersonal och patienter. Därför utvecklades och testades Smedpacks förpackningar i dialog med konsumenter och vårdpersonal. Smedpack har även visat att det inte räcker med smarta säkerhetsfunktioner. Användaren måste också förstå hur förpackningen fungerar. Därför utvecklade Smedpack en guide som kan finnas på papper eller på nätet, eller kanske som en app i mobilen. Smedpacks förpackningar och koncept kommer nu att utvecklas vidare för att sedan kunna användas som en del i kampen mot falska mediciner. En paketlösning för säkrare läkemedel helt enkelt.